Titta. När jag var liten så skrek hon väldigt mycket. Så när hon var 3 månader så konstaterades att hon hade väldigt mycket eksem och astma. Hon var väldigt, väldigt allergisk mot mjölkprotein och ägg. Sen så visade sig också att hon var väldigt, väldigt pollenallergisk. Titta, här ligger och badar. Hur ser man hur röd och prickig det är? Var det svullen av magen? Så blev du så ledsen. Det kändes ju tråkigt och det var läskigt också om jag skulle få i mig någonting. Då kunde det ju gå dåligt. Det var inte skojigt. Sen hon var 4 år så fick vi kontakt med Sachsska och Södersjukhuset. Genom att Linnea får ta de här sprutorna nu så är det en enorm skillnad. Hon orkar med skolan. Det är en helt annan livskvalitet för Linnea. Och för hela familjen är det ju det. Idag så känns det mycket roligare att vara stora syster till Linnea. Hon har mycket mer energi. Stödet från Postkodlotteriet gör att forskningen går framåt och hjälper fler barn med allergi och astma. Lite läskig må faktiskt ser ut som. Tack för den.